så gärna ska jag tjänte. Nej, för dig man styrs nås, dans på vägen i vante. Jag sprang exäven i stans på vägen med jag det. Lägg på vägs när vi grys jag, må så gärna ska jag tjänte. Labas rytas, mėly keleiviai. Džiugu, kad pasirinkote muzikinį traukinį, kuris įsiveža į Kaišiadoris, Lietuvos kultūros sostinė 2024. Ir norime jūs pakviesti birželio 1 dieną, 17 valandą, į Kaišiadoris siekti Lietuvos rekordo. Daugiausia gitarą grojančių žmonių vienoje vietoje.